sin solutionsrytning och glykolysen. Men det har lämnat mig lite besviken. För jag har en dag inte haft någon nytta av det. Vitamin 2 fick vi nolla. Glitos, jag minns det som den bästa festen i hela Skåne. Utifrån verkade det nog mer som att Lund hade fått en och annan ängslaffning. Över tid fick vi såklart lära oss mycket om den sjuka kroppen och ett kandidatarbete fick vår Peking i sista formen. Till slut var det dags att börja på kliniken. Sjukhuset blev vårt andra hem. Äntligen fick vi praktisera våra kunskaper. Då kontra min sex. Min förhoppning var att jag i alla fall skulle vara adekvat. Men det visade sig snabbt att man kanske inte finns en ny kandidat. Verkligheten på kliniken slog mig på käften. Det var inte så här det skulle gå. Men man fick falla ner, komma igen och försöka slå tillbaka sig i vårdfotor. På kliniken har vi testat mycket. En specialitet som inte har något för mig. Men trots detta är det så mycket man har lärt sig. Jag har fått träffa en liten pojke och hjälpa honom med sin besvärliga kropp. En gång parkerade jag på startan som var så fin att jag fick två tummar upp. Det fanns sannolikt en del av kliniken som var bra, men vissa ville jag bara bojkotta. Det var fantastiskt att ta min fru och klia, men jag ser inte mer tamin 8. Tamin 10 var riktigt gött och ett ring borde egentligen räcka. Kul med masterarbetet, men ännu bättre med 10 timmars arbetsvecka. De senaste månaderna har vi fått testa vingarna och göra rätt mycket själva. Vi började få grepp om det här med läkare. Tamin 11. Och nu finns det tyvärr inte fler taminer att studera. Slutsatsen blir att vi inte har något kvar att studera. I vår skiljs våra vägar åt och vi har åt alla kanter och håll. Som till Dalarna, Stockholm och Frankrike där det är faktiskt svårt att hålla koll. En del har redan löst sin AT, faktiskt skrev en prestation efter jag räcka. Men förr eller senare kom igen på också dit och efter det följde en pressad SVT. Vissa vill kanske jobba som akutläkare, att direkt rädda liv och leva i nuet. Andra kanske vill vara på psyk och jobba med de som har sjukdom i nuet. Att bli kirurg är inte fel, arbeta med munnelor och tarmar och ändå känna sig bekväm. Eller varför inte bli hudläkare och äntligen lära sig skillnaden mellan salva och kräm. Hos några finns säkert ambitioner att forska och till och med docent. Några känner sig säkert nöjda med att jobba på 80%. Så står vi här idag. Slut på inlämningsuppgifter. Vi har skrivit vår sista tentamen. Idag är dagen i alla tal. Läkarexamen. Studentlivets bägare är tom. Och det symboliserar allt vi har gjort. Jag kan inte fatta att 5,5 år kan ha gått så här fort. Jag ser tillbaks på allt som har varit. Jag gläds åt att vi alla står på pall. Men ser också fram emot de upplevelser som ännu kommer att skall. Det är sorgligt när vägen är tom, men det hör såklart till.